All right, välkommen tillbaka till Nödnytt specialavsnitt. Detta är, jag vet inte om vi är på första delen, andra delen eller tredje delen. Men vi är på en av delarna i alla fall. Och jag tror vår editor får fixa till detta. Med oss i studion har vi... Arhan heter jag. Hittar mig bland annat på Twitch under namnet Arhanka. Och på Twitter under Arhankas. Och med oss har vi idag Leia som är vår entusiastiska... superintresse som ni ser med domare. Väldigt, väldigt litet där i bakgrunden. För som inte han att se så är det alltså Arhankas ena katt. Är den goda eller onda katten? Det är upp till morgonen, tror jag. Ja, och mig Samir, även känd som Combat Glue, som finns på Twitter, Instagram och Twitch. Och som sagt, vill ni lägga egna nyheter till Nödnytt och så kan ni gå in på discord.sverok.se. Men i dessa specialepisoderna så, nu som sagt vet jag inte om det är första eller tredje eller andra, men vi kommer ha gått igenom vilka gemensamma spel som finns i Next Gen, vilka som finns till PlayStation 5, och i det här avsnittet ska vi gå igenom vilka som finns till Xbox X Series. Aran, ska vi sätta igång direkt eller? Absolut. Jag går in blind på den här. Jag har bara sett lite grann. The Falconeer. Även ja, ett Göteborgs metalband tror jag som heter The Falconeer. Whoop. Vi bort det där. Vi kör. All right, för er som inte har sett de andra avsnitten eller om detta skulle vara det första avsnittet, så ser vi alltså olika trailers, vi pratar om dem och sen betygsätter vi dem. Jag gillar ju faktiskt spelstilen. Den här har ju, det har vi ju pratat om tidigare, att de andra inte har verkat, vissa spel inte verkar kunna hitta sin egen grafikstil, men den här verkar liksom vara overall, det här är looken vi vill ha. Och looken i det här fallet råkar vara lite så PlayStation 3. Men det tycker jag inte. Jag tycker fortfarande att den ser ganska relativt bra ut. Det är att de försöker satsa lite mer på så här Jack and Dexter-stil. Även om jag tyckte Jack and Dexter var snyggare såklart. Men vet du vad det här slår mig som? Nej. Vet du vilket spel jag tänker på när jag ser det här? Det där dragspelet till PlayStation 2? 3? Ja, Panzer Dragoon. Ja. Det var ju superkult förklarat. Och sen, det fanns ju ett annat spel också som kom till tidigt till PlayStation 3. Också som hade med drakar att göra och som man kunde rida på. Jag tror det var uppföljaren till Panzer Dragoon. Nej, men det här var release. Jag tänkte spela det, men sen klarade inte jag av det för att grafiken var för dålig. Det här var ju storyteller som inte sa så mycket förutom att vi såg det här med hur... vad ska man säga? Lite grann om att... hur storyn skulle vara. Det handlar om någon sån här liksom gamla krigarkast eller sådär. Trailern får mig att tänka på en 7a kanske faktiskt. Om jag ska vara väldigt givmild. Jag vill säga 6a, men det verkar ganska coolt. Jag gillar den, Panzer Dragoon. Alltså jag ger det 5a. Jag tyckte Panzer Dragoon var ett bra spel, men det var inte min typ av spel. Och det här, jag vet inte riktigt. Alltså det känns som att det kan vara en hit or miss. Men en 5a ger jag det. Nästa spel som vi har då är Call of the Sea. Det är reveal-trailern det här. Så då får vi se. Oh, Harry. Och Bioshock-vibbar. What have you done? Exakt. I've traveled so very far to find you. Raw Fury, är inte det en svensk studio? Jag vet faktiskt inte. Jag tror det är en Stockholm-studio. Jag tror att det kommer stå där alldeles strax. Eller där. My dreams. Eller där. When you left, Luke verkar väldigt peppad över det här. Jag gillar atmosfären. Here, on this extraordinary isle, I dare say I found my strength again. Vad heter det? Strandad på en ö? Scared of what it means. I feel the call of something deep within. Whispers of things long forgotten. Will we be forgotten too? Jag gillar faktiskt. What did you find here, Harry? Oh. Alltså, det sa ju inte så mycket.
Men kollar man på atmosfären, ja, men jag ger det nog en 7 kanske? Jag gillade ändå trailern. Jag blev ändå stolt på trailern. Jag kan nog ge det en 7 och jag får en viss känsla på att det påminner, jag vet inte, har du spelat det här VR-spelet Apex Construction? Nej. Det är också ett svenskt spel där jorden har gått under typ, så kan man hitta lite så svenska Easter eggs och så, men det är så pusselspel i VR liksom, och jag fick lite samma vibbar. Det känns lite pusselspel, ja. Definitivt. Inget actionspel sånt där. Men jag gillade ändå trailern. Det var rätt mysig. Mm. Nästa spel har vi Tetris Effect. Som jag blev förvånad över. Att det kom just till Xbox. Fast ja, Xboxen har ju varit klassiker. Att de har alltså inte pusselspel på det sättet. Men... vad var det? De hade väl ett Bejeweled spel till Xbox 360, tror jag. Mm. Men jag tänkte ändå att Tetris brukar ändå vara en Nintendo-grej, liksom. Ja, det är ju sant, liksom. Lite så här myspys-trailer. Jag gillar den här, vad heter det, trumman som är som en hi-hat. Att de har passat in med... Ja, det här var snyggt. Det här gillade jag. Mm. Det här gillade jag verkligen. Luke verkar väldigt pepp över det här. Ja, jag gillar det här. Trailern är... alltså det är ändå Tetris liksom, och det får man ju ändå säga vad som helst om. Det är klassiker som aldrig kommer gå bort och försvinna, tror jag. Mm. Och det här verkar likna precis som det som släpptes till Switchen. Vad hette det när man tävlade mot varandra? Alltså jag minns alltså Battle Royale. Och den Tetris 99 och sånt. Ja, precis. Men för er som missade det, om ni spolar tillbaka i videon och kollar, så var det faktiskt en dude som hade en Tetris-kostym på sig som inte spelade. Alla andra höll i kontroller, men han var med och så bara, let's go! Nej, jag faktiskt, jag tyckte trailern var jättefin. Alltså, det är ju Tetris-spel och jag har alltid gillat dem ända sedan. Mitt första var ju på Game Boy. Den första Game Boy som kom ut. Men ja, jag ger nog det här en 8 bara för trailern. Alltså, jag kan också ge den 8. Jag menar, Tetris är ett klassiskt spel. Det är nice att de gör ett Tetris-battle-spel. Jag ser att man kan göra mycket med det. Frågan är så, det jag undrar är, vad kommer prisbilden vara på det? För att jag hoppas att detta kommer vara så 99 kronor att köpa online liksom. Och sen är ju frågan om det då är ett online, alltså så här, ett co-op-spel, vilket jag ändå fick intrycket av, eller om det är ett PvP-spel då. PvP men, säkert. Men det märker vi. Second Extinction War Efforts är nästa på listan. Går in helt blind på den här också. Oh, Avalanche. Det är en svensk studio. Svensk studio, jajamän. Vi kan få en bekräftelse ping kanske någonstans här. Dinos. Lite Jurassic Park-aktigt dessutom. Men vänta, jag tror kanske faktiskt att sätta det där ett co-op-spel. 4 player. Ja. Jag tror det. Prepare for real deployment. Vad har Dimson gjort det? Mm? Nej, jag bara... precis. Väldigt blodigt spel. Frågan är om man kan spela Dinos också. Second Extinction. Det var väldigt blodigt spel. Jag kan väl säga att jag hade nog, alltså jag ger nog en 6 just för att alltså just sån här spel tilltalar liksom inte mig exakt. Jag ger den 6 mest på grund av att det känns som att de
De försöker gå på det här co-op-mekaniken, men det känns inte som de gör någonting nytt. Förstår du? Borderlands har ju fortfarande sin story och hela den biten som höjer det ganska mycket. Det här kändes ganska innehållslöst på det man såg. Liksom. Vi sa ju inte så mycket. Men jag hade velat se lite mer av spelet i alla fall. Jag förstår. Nästa upp är ju en klassiker. Det här har många spelat igenom. Jag tror jag kan ge denna en... Om jag ska basera det bara på min första gången jag spelade det här spelet, så ger jag det här spelet en 9 rakt igenom. Att det är ett sånt fantastiskt spel. Men det är inte samma skapare som de gamla spelen. Det vet jag faktiskt inte. Men det ska ju bara vara en remake eller en reboot. Något sånt där, tror jag. Men jag älskar ju gamla spelet. Jag minns det så väl, för jag gjorde loopen under tiden. Och då spelade jag det på min polares Xbox då, som min lumpenpolares. När vi väl hade ledig tid på logementet. Så satt jag och spelade det. Oj. Jag såg inte det där komma. Det där var faktiskt bra. Det där var riktigt bra. Nej, men det här var ett spel som jag de facto älskade. Också då faktumet att man bara kunde gå runt och bli gammal. Alltså man kunde liksom misslyckas för att man blev gammal och dog. Ja, nej, men alltså på de gamla spelen, alltså de är ju bra liksom. För er som inte har spelat det, så var ju hela grejen med Fable var att man skulle hela tiden göra choices från att vara ond och god. Och det var ju ett av de första spelen som verkligen implanterade och byggde mycket på den funktionen av att typ, alltså världen runt om det blev ju liksom mörkare för de onda sakerna vi gjorde, så att alltså världen tog form efter dig liksom. Ja, det skulle jag vilja säga, det att dina val verkligen speglade din omgivning och hur folk såg på dig och ändrade din karaktär, alltså din avatar. Det är nog ett av de första spelen som jag minns som verkligen gav det stora intrycket, inte bara att det hade olika slut och sådär som Neverwinter Nights och Baldur's Gate, utan lite mer massivt i skala, tror jag. Och sen vet jag att det har kommit andra trailers som visar lite mer också av spelet. Så att den här trailern var kanske inte den bästa av dem. Men det var en rolig trailer också. Men jag ger detta faktiskt en 9, för att jag förväntar mig att detta kommer vara ett av Xboxens flaggskeppsspel. Så detta ser jag utan tvekan. Jag bibehåller min 9. Jag tror att det här kommer vara, som du säger, ett av huvudspelen till Xbox. Nästa upp så kommer ett spel som också hållit på i varje Xbox-release, skulle jag vilja säga. Jag tror inte det är ett spel för varken det eller mig, men vi har gett höga betyg till de här spelen tidigare, även om inte de varit för oss. Och det här är ju in-engine, så det här är ju i spelet dessutom. Jäkla, och då får jag nog säga att dra åt fanders, vad snyggt. Ja, och det här är ju konkurrenten till Gran Turismo, om man säger så. Alltså även om det inte är samma typ av bilspel, så är ju detta Xboxens flaggskepps bilspel som är gjord för deras konsol. Ja. Xbox One hade ju också något av det snyggaste när Forza släpptes där. Jag minns jag när du och jag var på E3 och så såg vi den. Det var ju bland det snyggaste jag sett. Och det här får jag ju ändå, alltså, otroligt snyggt. Och jag tyckte trailern var kort och koncis, berättade precis vad den skulle. Tar man bort liksom det här med, som vi har pratat om tidigare, med vad vi tycker om bilspel, så absolut en 9, tror jag. Ja, nej, men jag ger det här en 8. Och det är ju mest för att liksom, så bilspel är inte för alla liksom. Nej, så jag tycker det drar ner liksom, men ja. Jag tror fortfarande det kommer vara ett av de bästa bilspelen på Next Gen-konsolen. Ja, alltså de har ju alltid lyckats med Forza-spelen. Känns som det ju, de har ju väldigt, väldigt sålt, precis som med Dirt och de andra, att det har fortsatt generation efter generation, alltid kommer nya. Så att någonting lyckas de ju med. Härnäst så har vi en uppföljare till ett litet bubblarspel som kom ur ingenstans och tog världen med storm, skulle jag vilja påstå.
Ja, men man har sett många spelare, alltså både online, alltså många streamers körde det en efter en. Ja. Det blev väl inte stort när det väl alltså släpptes. Det var ju väl långt efter det började bubbla. Det var lite som Psychonauts där, att det tog, precis som du säger, avid gamers, och sen så började det slå liksom. Och jag tycker det är ett väldigt, väldigt bra spel, så att jag tycker det är väldigt fint att däremot så undrar jag, med tanke på hur första spelet slutade, hur de tänker sig en tvåa. Det är ett fantastiskt gjort spel. Kanske en ny huvudkaraktär och så. Nu har inte jag spelat genom hela ettan liksom, men... Nej, det är fortfarande hon. Det man får ju ge att det är en otrolig trailer igen. Yeah. Och för det som inte förstås, så är det här då Senua's Sacrifice Hellblade 2. Och det baserar sig faktiskt, om jag inte helt ute och cyklar, i ett fiktivt liksom vikingasamhälle. Det här måste ju vara motion capture, va? Ja, jäkligt snyggt det. Ja. Uff. Just eld och vatten är ju så otroligt svårt. Nej, jag tycker det här ser fruktansvärt snyggt ut. Senua's Saga heter det, och första heter ju Senua's Sacrifice. Alltså tittar man på första spelet, jag tyckte ju om det. Och håller det i samma, så då hade jag nog sagt en 8 rakt igenom. Fantastisk storytelling, om än lite kort. Kanske att de gör det här längre. Jag vågar ju inte, bara trailern tycker jag är otroligt snygg. Ja, jag är nog med dig och ger det faktiskt en 8 här också. Sen så har jag inte så mycket med tillägga liksom, att jag tycker fortfarande första spelet är värt att spela igenom för alla. Och det är ju inte så jättelångt. Mm. När vi hoppar vidare, så hoppar vi vidare till en, till vad jag skulle kalla också ett av flaggskeppen till Xbox. Och den eminenta Master Chief. Är det Luke som petar till din muspekare lite grann? Det är det. Se till honom. Nej, han gick iväg nu. Han, Halo var inte hans grej. Du går miste om saker. Är det här rustningen kanske? Så... The Mjolnir exosuit is now complete. Even though this technology will save humanity in the war to come. Remind myself. Liquid crystal cannot rise on its own. Titanium alloy cannot prevail in the face of extinction. Ja, det var inte dåligt snyggt alltså. Cannot hope. It all means nothing. Until you step inside. Ah, nej, ja. Varför ändå? Jag bara, why did they move this game? Ah, jag får ändå ge det. Ah, nej. Jag tror... Jag har inte varit ett jättestort fan av Halo-spelen, men jag har alltid tittat igenom och följt själva storyn och sånt där. Man kan ju inte neka heller att det har varit, jag skulle nog säga att ett av de stora influenserna på multiplayer-spel också, ända tillbaka till Xbox 1, precis som GoldenEye var till Nintendo 64.
Jag ger det här nog också en 10 på grund av bara på vilken kulturell impact det har gett. Och förhoppningsvis så lyckas de faktiskt. För jag för mig att Halo 4 fick väl lite kritik på något sätt. Folk tyckte det var för kort eller något sånt där, eller vad det var. Alltså jag minns inte, men för mig så är Halo liksom alltså ett av spelen som har haft en e-sports scen liksom, som har varit helt fantastisk liksom inom konsolvärlden liksom. Så för mig så handlar ju Halo väldigt mycket om multiplayer-läget och hela den biten. Så jag ger ju en 10 för att jag är ju beredd att ge liksom månaden när det släpps, alltså att ge hela månaden till Halo liksom. Bara köta loss i PvP liksom. Men jag tror att de antagligen har lärt sig en läxa och kommer göra fansen väldigt nöjda. Och jag, bara tittar man på trailern så verkar det ändå vara precis som förut. Alltså en ganska tung story bakom, förutom bra mekanik, alltså spelmekanik. Så definitivt, jag tycker från 10. Nästa uppe till kommer jag gå blind in på också. Everwild. Jag tror faktiskt jag har sett jag tror jag har sett en trailer på. Jag tror jag har sett en trailer på denna. Och därför denna är jag pepp på. Men Rare, vad gjorde de sist? Jag kan kolla. Det är väldigt Zelda-esk. Väldigt fint, vill jag säga. Ja. Sea of Thieves var väl det senaste de gjorde. Ja, det är jättefint spel. Gud, vilka fina djur. Kantarellrenen där. Kantarellrenen. Vad ska vi annars kalla den? Jag blir lite hungrig liksom på den. Men kolla på de där liksom så här hamstervildsvinen. Ja, det är ju fint. Alltså jag måste ju ändå, det ger mig lite så här Last Airbender-vibbar på djuren. Påminn mig att göra en video när det här spelet är släppt. Arans tolkning av Everwild-djur. Ja, jag kan säga det. Kolla på de kantarellrenar. Kantarellrenar är nog mitt nya favoritdjur. Kolla på den. Åh, gud. Jag gillar den här stilen. Ja, ja, absolut. Jag tycker det är jättefint. Det här kändes liksom som en film. Nej, jag är 10. Jag är pepp. Jag är ledsen. Jag får dra ner 10 till 7 faktiskt. Mest för att jag behöver veta mer av spelet. Ja, jag hade köpt det här bara för trailern, tror jag. Men det sist jag gjorde något sånt där så var det bland annat Last Guardian. Och det blev jag ju väldigt, väldigt pepp på. Spelet som tog var då nästan 20 år att göra. Ja, just det. Jag såg det streamade faktiskt. Väldigt, väldigt fint spel. Rekommenderar varmt. State of Decay 3. Nu har inte jag spelat igenom något av State of Decay. Om inte jag är helt ute och cyklar. Kan ha gjort någon gång. Nej, inte jag heller. Men jag har sett massa som taggade på Twitter när det annonsades. Inga kantarellrenar här inte. Men... jag menar, hela Last of Us var ju svampzombies, så att... Oj. Alltså, jag tycker trailers är så sjukt snygga nu för tiden. Speciellt också, de måste ju använda motion capture, tycker jag. Men det här är ju någonting som man inte... vid snabb anblick skulle tro att det här är liksom på riktigt. Men inte State of Decay är en zombiespel? Jo, men det tror jag. Här har vi det som vi pratade om tidigare. Bara göra vatten och kolla blodet i snön är ju helt fantastiskt gjort. Jag märker att ljudproduktionen är väldigt bra också. Om du hör någon gå på snön. Är det där en zombiehäst? En zombieren?
kantarellrenan föredrar jag nog över den här zombie-renan, ska jag säga. Ja, det känns som att det här är väl, alltså de man gör ju en trea, men det känns som att det är ett i mängden. Det verkar fortfarande väldigt snyggt. Stark sexa, skulle jag säga. Alltså, jag är trött på zombiespel. Så det får femma av mig. och det har mest med, jag tycker det har kommit för mycket zombiespel, alltså. Jag vet inte. Jag fattar. Jag förstår dig. Det är ju svårt att göra en uppföljare på ett zombiespel som inte innehåller zombies, liksom. Men jag vet inte, jag hade hellre... Jag tycker ändå Last of Us klarade sig bra. Där är ju inte fokuset på de här zombiesen, utan fokuset är ju på huvudkaraktärerna, och så har de satt dem i en backdrop av zombieapokalyps. Så det är ju därför jag tycker att Last of Us lite grann skiljer sig, för att det handlar ju inte om att mörda zombies. Och sånt där liksom, utan det handlar ju om att göra en grej. Det är samma sak med gud, nu tappar jag bort mig. Mitt favoritspel, Run and Gun, 4-person shooter, zombies. Left 4 Dead. Tack. Där är det ju en Run and Gun, och så är backdropen. Man kan ju byta ut zombiesarna mot var som helst, och det kan man göra i Last of Us också. Man kan ju byta ut zombiesarna mot vad som helst, och Last of Us hade fortfarande hållit liksom. Så det är mest den. Men jag tycker det är ett bra spel. Men jag ser den i sjö. Nästa upp, Avowed. Känner inte till någonting om det här heller. Men jag tror Avowed är ett nytt IP. Så helt We have always known war. Obsidian. Gjorde inte de Jade Empire? Eller tänker jag fel? Nej, det tror jag det gör. Men de höll på med Fallout och sånt där också. Så att... Jag blir inte besviken på grafiken här. Nej, det blir jag inte. Jag blir. Heroes into queens and kings. Jag tror att det här kan vara in-game-grafik istället för bara trailer-musik. Eller trailer-grafik, om du förstår vad jag menar. Now our oaths are lost. Forsaken. Det känns som att man sköt den pilen flera mil. Face the monsters. Vänta, jag har visst sett det här. Oj, oj, oj. Lite Skyrim. Ja, jag tänkte precis säga Skyrim approaches. Of a crown. Alltså jag tror att det där var ett in-game-grafik. Jag tror inte det där var så här trailer-grafik precis som den andra var så där. Utan de presenterade spelet som det kommer kunna se ut i maxupplösning eller via, när man spelade direkt på Xboxen. Så det är vad jag tror. Trailern var lite intetsägande, tycker jag. Jag tror en sexa där faktiskt. Utan att veta för mycket. Alltså, jag kan säga första 70% av trailern så hade jag nog bedömt en fyra på. Men sista minuterna gjorde mig lite mer pepp faktiskt. Just när man får Skyrim-vibbar. Jag som inte har spelat Skyrim kan se nog fram emot ett Skyrim-liknande spel så att jag faktiskt kan spela det. Liksom. Så jag ger det nog en sjua. As Dusk Falls... Också ett spel som är ett IP som är lite okänt för mig. Kan du, jag vet att du är pepp, men kan du sluta? Tack. Jag känner inte igen ens igen Int Night. We were on our way to start a new life that summer. Är det zombies som kommer flip table? Jag gillar stilen yeah. Väldigt mycket. Mine. It was the end of the road. On the ground now. The sun went down on all of us that day. Det känns lite Life is Strange. Coincidence. Alltså vet du vad jag gillar mest här? It was a long forgotten secret. Man får väldigt mycket känsla av varje karaktär som är med i bilden. Det narrativa gillar jag väldigt mycket. Så även med stoppbilder så får man ändå väldigt mycket känsla av karaktär. Jag gillar musiken väldigt mycket. I'm finally ready to step into the light. I got your letters.
Jag blir faktiskt pepp. Jag tyckte det var en fruktansvärt bra trailer. Alltså det var inte alls vad jag förväntade mig. Nej. Jag förväntade mig zombies och monster, men det här var ju spännande. Alltså jag skulle nog säga detta var nog en av de få trailers som har fått mig så intrigued. Eller ja, lite... men det är faktiskt väldigt, väldigt bra. Jag blev väldigt intresserad, den drog in mig väldigt. Mm. Det känns ju som definitivt ett slags... Alltså ett storybaserat spel, lite som Life is Strange-biten och sådär också, som jag nämnde förut. Mm. Jag vill nog säga nia, fast jag inte vet någonting om spelet. Eftersom jag känner mer åtta, eftersom jag inte kan säga mer om spelet. Men däremot måste jag säga liksom, någonting jag hoppas på att de använder tid på något sätt. För man såg ju den lilla flickan växa upp och pojken växa upp liksom. Mm. Så att jag hoppas lite att flashbacks. Spelet... Ja, nej, inte flashbacks. Jag hoppas verkligen att man får spela i olika tidpunkter bara. Mm. Det behöver inte vara flashbacks, men ja. Jag fattar. Jag tror en långt uppskattad och efterlängtad uppföljare, ännu en gång. Stalker 2. Och det första spelet, det kom ju ut för ganska länge sedan. Jag tror nästan 10 år sedan. Och Stalker 1, han har ju kallats också i Shadow of Chernobyl. Det utspelade sig där och det var ju massa mutanter och sånt där zombies på grund av radioaktiviteten. Ja, där ser vi Chernobyl. Mm-hmm. Det är den här tunga känslan. Musiken förmedlar ju den väldigt väl, tycker jag. Väldigt lite domedags. Mm, och jag kan också säga att det är nog ett spel som finns till PC också. Så vissa av... alltså Xbox Exclusive finns ju både PC och Xboxen. Precis. Jag har dålig koll på vilka exakt liksom, men... Trailern säger ju inte så mycket, men jag tycker ändå att den förmedlar känslan av någonting liksom, om du förstår vad jag menar. Mm. Det är väldigt så här mörkt, dystopiskt. Ingenting är roligt. Det där såg inte så mysigt ut. Mm. Väldigt snygga träd måste jag säga. För jag tror också det här är nämligen in-game-grafik. Jag undrar om de kommer köra lite grann på... vad heter det spelet som alla kör nu? Ett multiplayer-spel. Tarkov! Tarkov, ja. Alltså, återigen, med så lite mer mystik i spelet. Jag har ju inte kört så mycket av Stalker. Jag tyckte jag såg Kea till spela lite Stalker, men... Jag körde Stalker lite grann i början när det kom ut. Och jag tror det var... Den har några år på nacken, men den höll sig väldigt länge. Det var ju många som spelade. Jag kände ju att det inte var riktigt för mig där och då. Trailern var ju väldigt så här, den var ju tung. Jag tyckte det var en snygg trailer, men jag tror att den är främst till för att tilltala hardcore fansen mer än nya fans. Så där får jag nog ge den en femma av den anledningen. Ja, jag ger den nog en sexa i alla fall, men man hade alltså, den hade ju inte samma man blev inte infångad som förra spelet som vi såg liksom. Men... jag är ändå glad att vi inte såg att As Dusk Falls-grejen trailern. Det första vi gjorde, jag tror att vi hade dömt ganska mycket trailers spel efter den. Alltså bara... ja, då hade allting fallit lite plakt. Nästa spel, Medium. Också blind. Verkar vara vuxenspel. Det är så mycket snyggt. Jag blir väldigt pepp. Ja, men det är ju next gen liksom. Det är... Jo, men det är ändå... jag tycker det är mycket snyggt alltså. Ouch. Mm. Får lite Dishonored-vibbar här. With a dead girl. Oh, jäklar. Jag får lite Silent Hill. Mm. Scent of pines. And then the gunshot. Är det ett mysteriespel kanske? Mysterieskräck. Every story has two sides.
a regular, rational one. Och det här pekar på lite grann om Heavy Rain faktiskt. Det här är ju i spelet dessutom. I can live them. Wow. Väldigt Silent Hill-aktigt. Och lite Konstantin. Filmen då. Jag hör bara... Det finns väl Konstantin i spelet också? Jag vet faktiskt inte. Wow! Ja. What is this place? Jag hoppas verkligen det här får PC-release också. Ja, det här fick mig pepp. Ja, det skriker ju Silent Hill nu. Och det är jäkligt nice med tanke på att det inte har kommit ett nytt Silent Hill på evigheter. Ja, nej, det här verkar vara... Ja, jag säger nog en nia faktiskt. Det här var ett litet sånt skräckspel som fick mig pepp. Det är inte många som lyckas med det. Mm. Ja, men jag håller med på en nia. Alltså, Silent Hill är bland det bästa jag har spelat. Liksom, så att, och du såg det att det kom till PC också. Mm. Så att, nej, jag gillar det. Jag gillar det verkligen. Det här med, jag är väldigt nyfiken på det här med dual reality. Som, för det verkar vara så att i den verkliga världen, eller man säger så verkar det vara så att men det, nu är det plan mark och sen i den andra världen så var det ju liksom en fallgrop som var tvungen att hålla sig till höger och det ska bli väldigt intressant att se hur de lyckas med den biten. Det verkar vara, det där är någonting nytt tror jag. Jag har nog inte upplevt det. Silent Hill har ju sådana moment också. Men samtidigt? Ja. Du har inte spelat Silent Hill-spelarna? Jo, men där brukar det vara så att det brukar ändras efteråt. Liksom så här. Jag tänker bland annat på The Room exempelvis och sånt där. Så när det går in och ut så ändras ju världen hela tiden. Men jag har aldrig upplevt att det sker exakt samtidigt i realtid så att skärmen delas upp som den gjorde där. Ja, nej men... Jaha, var, spelar man båda samtidigt där? Det var det som stod dual reality gameplay. Alltså typ ett simultaneously liksom. Och det var det som gjorde också att det fångade min uppmärksamhet på ett helt annat sätt. Mm. Ja, men det ska bli spännande att se mer av det. Mm. Nästa upp. Warhammer 40K Darktide. De har egentligen börjat lyckas ganska hårt med Warhammer-spelen nu. För det som inte känner till så är det ju byggt på ett figurspel. Sen har det blivit ett bordtrollspel och sådana saker också. Och de har varit väldigt aggressiva med det IP på senaste. För att de har ju lyckats, skulle jag vilja säga. Och äntligen och förankra det för att kalla in då nya fans. Det här spelet känner jag inte till så mycket om, men det märker vi alldeles strax. Och 40K är då att det är framtidsspelet. Det finns ju olika miljöer i spelet. Så att det finns fantasy-versionen och det finns framtiden då i 40 000, finns 30 000 och så vidare. Här verkar man spela... Det här är Arbiters tror jag. Deras den här mänskliga imperiets... Det här gillar jag. Polisstyrka. I've reached a term of prime and begun our investigation. Eller är man inkvisitor kanske? Our recon squad has been sent Fat Shark, samma som gjort Vermintide också. Full extent. Och de gjorde ju, Vermintide utspelar sig i den här fantasyvärlden då. I'll know more when they make it back. Undrar om det här är ett run and gun alla Left 4 Dead då? För senast släppte... Vermintide var ju väldigt run and gun också. Ja. Eller run and slash. Ja, sen... Jag gillade han upp med svärd. They make it back. Sen så, jag menar, de släppte ju också... Tyvärr så blev det ju... Space Hulk var ju inte färdigt när det släpptes. Men jag älskade ändå Space Hulk för att det var väldigt, väldigt kraftig känsla i det. Och de kom igång med det spelet ganska sent med patcherna som kom. Så tyvärr, det var lite för sent. Det här, om det här är ett running gun så tror jag nog att...
om det ändå är Vermintide-skaparna, då kommer de nog lyckas. För Vermintide håller ju än idag. Även tvåan. Det är ett otroligt populärt spel. Och jag saknar lite Running Gun. Jag älskade ju Left 4 Dead och sånt där. Så att jag är förhoppningsfull åtta faktiskt. Jag säger nog en 6,5 på den här. Alltså. Det är ju mest för alltså så, Space Hulk var en jättebesvikelse för mig, kan jag säga. Jag fick det för att giftade av en av mina stammisar liksom, och så körde vi där och det var jag tyvärr, det var inte mycket att hurra för, men Vermintide är bra liksom, men inte min typ av spel. Jag förstår. Och sist på listan så har vi Scorn. Jag känner inte till så mycket om det heller faktiskt. Men vi märker väl, det låter också lite så här skräckish om jag ska vara helt ärlig bara på namnet. Mm. Alltså det är väldigt mycket mörka spel. Ja, det gillar jag faktiskt. Jag verkar inte vara fel ute. Jag bara köttklump. Sånt här, alltså det här har ju StarCraft förstört, men jag tänker alltid på Zerg när jag ser sånt där. Oj. Lite Alien också faktiskt. Jag vet inte vad jag ska tänka. Mysigt. Jag bara, what the fuck? Alltså det är ett snyggt spel, men det ser ju inte så mycket. Okej, vi har fattat vinkeln nu. Kan vi... Köttbebis. Jag tror inte vi får så mycket mer än så här. Sa jag och fick smäll på fingrarna direkt. Det där ser ut som en sån där klassisk alien. Men det här ser ju jätte-alien ut. Om det här är spelgrafiken så blir jag lite besviken faktiskt. Men det här ser jätte-Geiger ut faktiskt. Geiger var ju han som målade aliens och sånt. Är det så man byter vapen kanske? Jaha. Jag bara borde vi bara. Okej. Jag måste dock säga att de som gjorde den här trailern, vad tänkte de med? Ja, nej, du måste ju säga. Trailern är inte så, den är snygg, men det är inte så mycket pepp. Jag sitter och slår upp den på sidan om här nu. Vill ha min ärliga opinion på den här? Alltså, jag och min ärliga... Dice, va? När jag sitter och tittar på det här spelet så Dice betyder jag är typ där på tyska liksom. Spelet verkar vara så här att de försökte göra det via Kickstarter 2014 och den gick faktiskt inte igenom. Men nu verkar de ju fått ja, precis. De fick backning av Microsoft då. Men det här är ett spel verkligen inspirerat då av Geiger. Alltså han som då designade Alien-grejerna och Alien-världen som fick inspiration därifrån.
Så att där hade vi faktiskt rätt, eller där, för att klappa mig själv lite grann på axeln. Det verkar kalla det ett survival horror-spel med first person shooter-vibbar liksom. Men det var en väldigt intetsägande trailer, även om det var snygg och det var väldigt mycket Alien-vibbar, så känns det som att de räknar med att det är det som ska sälja spelet, och jag tror inte det håller tyvärr. Jag får nog ge en 3, det är nog det lägsta jag har gett. Alltså jag har kollat lite snabbt också. Jag ger det också liksom en 3, kan jag gå med på verkligen. Jag kommer länka i beskrivningen när PewDiePie spelade det här spelet 2 år sedan. Så tydligen hade han en beta alfa då eller? Beta eller alfa. Han hade en access till part 1. Så jag vet inte om detta är alltså part 2 liksom, eller vad det är liksom, men alltså den verkar ju ha en otrolig fanbase, alltså man kollar liksom så, en video släpptes för 2 veckor sedan, 500 000 views, en gammal video med 3 miljoner eller 16 miljoner views liksom, så att det ska bli kul att se vad den tar sig, men en 3 av mig och dig, alltså ja, nej, jag hoppas att det går bra för dem, men inte min typ. Nej, men precis, alltså jag känner att det var fastnade lite grann på det, men jag blev så besviken för att den började väldigt snyggt och det var ju de här Geiger-vibbarna och hela den biten. Men det känns som att, återigen för att repetera, de fastnar liksom där, de tror att de ska, det är där de ska sätta sig, ja, fast. Jag tror det handlar mycket om den här trailern också, för jag tror det finns mycket material så att... Men det var kul. Något spel får ju ta bottennappet av oss, men de kanske har förbättrat det, så vi får se. Men jag har inte mycket mer. Med det sagt så har vi gått igenom. Och missar vi något spel, eller om ni vill berätta vilket spel som var er favorit, droppa en kommentar, så kanske vi gör en video, en djupdykning på det spelet när det släpps helt enkelt. Och Aron? Ja. Nej. Kör du? Ja, jag tänkte bara säga mest att glöm inte att alltså, om ni har egna rankningar på trailersen så sätt dem i kommentarerna. Det är ju alltid kul att se hur ni rankar mot vad vi rankar och hela den biten. Eller bara säga att om vi har rätt eller fel i alla fall. Med det sagt, tack Aron, och tack, var det Leia eller Luke som var med oss? Leia är inte så jätteentusiastisk där, och Luke har varit av och till väldigt entusiastisk, skulle jag vilja säga. Men tack för att du fick komma. Såklart, och vi syns nästa gång.